Vad var det som verkligen gjorde att du bestämde dig att nu måste jag också sätta det här på pränt? För du har ju gjort film och du har gjort reportage. Så vad var det som gjorde att just bokformen? Bokformen är ju en fördjupning jämfört med dokumentärfilmen. Dokumentärfilmen är fenomenal på att nå en massa olika människor. Men i boken kan jag komma så mycket djupare i olika ämnen. Och det var väl det att, alltså, jag brukar säga att en dokumentärfilm är kanske 20 A4 sidor. Och du kan se den här boken som är på 240 sidor. Det är en väldigt stor skillnad. Du frågar varför nu liksom? Ja, jag blir inte yngre. Och det gäller att sammanfatta det där medan man fortfarande har minnena från den tiden och kan bedöma utvecklingen sådär, som ju är katastrofal förstås. Katastrofal? Jag menar, när jag växte upp i Blekinge skärgård så kunde jag ju inte undgå att få en torsk om jag sänkte ner pirken. Det var som en torskträngsel där nere. Och mamma sa åka ut och hämta middag. Och jag bara kunde åka ut där och ta upp ett par torskar till middag. Ta det som behövdes. Det är så man alltid får lära sig också. Vi bodde då, hyrde en stuga av en gammal yrkesfiskare. Karl Olausson. Han lärde mig allt om det där. Var fisken stod, hur man skulle behandla den. Om när man får en fiskunge ska man sätta tillbaka den. För då kan du få den nästa år och den kan få ungar. Då gör du havet en tjänst. Allt det där fick man lära sig när man levde där, i alla fall på somrarna i Blekinge skärgård. Och sen så har jag ju varit med om hela utvecklingen. När jag säger katastrof så var det ju liksom världens bästa, eller ett av världens bästa torskfisken under 70-80-talet. Och så kom jag hem, jag bodde utomlands, jag kom hem på 90-talet och plötsligt så fick jag inga napp. Och det var ju en chock. Och jag blev rädd. Vad är det som händer där under ytan? Hur kan det komma sig liksom? Och då började jag använda min journalistik, mina journalistiska verktyg till att kolla under ytan i havet, i politiken, i byråkratin och försöka förstå vem är det som bär ansvaret. Jag fick föra först att det är miljöförändringar. Men det var ju inte hela sanningen. Det är klart det finns övergödning och syrebrist och allt detta i detta känsliga innanhav. Men problemet bestod i att en liten maktklick av byråkrater, politiker, några få och fiskeindustrin framförallt fick bestämma fiskepolitiken, så man tog ut alldeles för mycket av min underbara torsk. Och det gjorde mig förstås förbannad också. Och det är en bra drivkraft i journalistiken. Alltså man ska hålla sig till fakta, men att driva så med vrede som jag gjorde är inte så dumt. Man känner den passionen och den vreden här i boken. Och någon har sagt till dig, nu snor jag det, att det är som en kärleksförklaring men också som en stridsskrift. Är det det vi behöver för att förstå vad som står på spel? Ja. Alltså, vad är det hos människan som gör att vi inte först är för sent agerar? Ja, när det gäller torsken så är det ju en kärlekshistoria. Ända som barndomen som jag sa. Det är verkligen så. Jag älskar den där fisken. Den kom in för 8000 år sedan. Simmade det in med första saltvattnet som kom. Och lyckas anpassa sig. Lyckas till den här fientliga miljön som det är i ett sötvatten närmast. Klarade detta och genom årtusendena har den fött människor runt Östersjön. En fantastisk fisk. Men vad var det som kunde knäcka det här fantastiska beståndet som har levt i miljontals år ute i Atlanten och så kom in i Östersjön? Det var svensk och europeisk fiskeripolitik. Det knäckte den till sist. Att det är så lätt för politiker och fiskeindustrier att säga det där begriper inte du. För det händer ju under ytan. Och det händer i slutna rum. Det är vår fisk, det är vår resurs, det är vårt hav. Och de har lyckats att kidnappa det och fått monopol på den här resursen, om vi kallar det för det, som tillhör oss. Och det är ju en demokratifråga. Till sist blev det här torskprojektet för mig, det blev en demokratifråga. Jag tycker det är helt orimligt att inte vi får vara med och bestämma över våra resurser. Och att de kan få den gratis utan att betala extra skatt. Det gör man på Island, 30%. Här betalar man ingenting. Och man fick de här fiskerätterna gratis, de här storskaliga fiskebåtarna på västkusten. Så att
Det är så mycket orättvisa och så mycket orimligheter. Men när man som jag fick möjlighet att gå på djupet, om du ursäktar den formuleringen, så upptäcker man ju de här hemska sakerna och vad som håller på att hända med ekologin. För tar du bort torsken så händer ju också det att det till sist blir syrebrist. Det finns sådana led i den här näringsväven. Torsken äter sillen, sillen äter djurplankton. Och då blir det mycket mer växtplankton och övergödningen exploderar. Vi får giftiga alger i våra badvikar. Och så blir det syrebrist när det sjunker till botten. Allt det där hänger ihop. Det är det man måste förstå. Det är det alla måste lära sig. Att ekologin är det som avgör. Att vi också är en del av den. Vi kan inte hantera en art och ta bort den och sen hoppas att det bara ska funka ändå. Det är därför vi har spigg nu som dominerande art längs kusten. Hur kom det sig liksom? Ja, det beror på att vi tog bort all stor strömming. För den käkade spigg nu. Nu är den borta och då kommer spiggen och har tagit över allt. Och vad gör den då? Ja, den käkar rovfiskarnas rom. Återigen det där, va? En kretsgång som är möjlig att stoppa, men det är politiska beslut. Vad känner du att du har för makt att påverka med den här boken nu, Peter? Ja, jag är ju en åldrande journalist. När jag började med det här yrket så var jag övertygad om att jag kunde förändra världen. Jag kom till Palestina och skulle fixa en tvåstatslösning. Det gick åt helvete. Jag åkte till Moskva och la ner kommunismen. Och det skulle bli demokrati. Ja, det gick inte så bra. Och sen så nu håller jag på med torsken. Jag hoppas vid Gud att det inte går lika illa för den. Jag tror att jag kan hjälpa till där genom att sprida information och glädje och inspiration genom att skriva till exempel den här boken eller de filmer eller de grejer jag gjorde med Deep Sea Reporter där du jobbar. Jag tror att vi alla tillsammans kan göra någonting och jag märker bland politiker i Sverige, särskilt i Sverige, inte så mycket i övriga EU, att det finns en ökad medvetenhet. Det sitter 6 kvinnor nu från olika partier, från olika svenska partier i EUs fiskeriutskott. Tidigare betraktades det som någon slags avskrädesplats. Nu vill alla sitta där. Och 6 kvinnor sitter där och de är mer eller mindre överens om att vi måste stoppa det här storskaliga mjölfisket. Jag säger det, du vet, de här storskaliga trålarna, 90% av det de tar går till danska mjölfabriker. Är det rimligt? Vår färska fisk mals ner till mjöl i Danmark. Beredskapssynpunkt, alla möjliga synpunkter så är det helt vansinnigt. Medan ostkustfisket, det här hållbara småskaliga, dör. Hur fan är det möjligt? Ja, nu svor jag, det ska jag inte göra. Om fiskar kunde tala, hade vi haft en annan relation till det som är under ytan? Jag tror att det hade varit svårt att sätta en krok i dem om de kunde skrika. Det finns ju en, knorrhanen skriker när man tar upp den. Om alla hade den förmågan så klart det skulle bli svårare. Men ja, det är ju det. Det finns ett annat exempel där hur en tecknare på Disney kom på att han försökte teckna gulliga fiskar. Det gick inte. Förrän han satte ögonlock på dem. Då blev de mänskliga och vi tyckte oj vad sött. Och de blinkar, för de stirrar ju bara så här, det gillar vi inte. Och sen är ju det en annan värld under ytan som vi inte riktigt förstår. Hur ska vi kunna göra det? Vi kan börja dyka och börja förstå lite. Och så kan vi börja plugga marin ekologi och så vidare. Men det är svårt att förstå den andra världen och det är det vi måste börja göra. I din bok så möter du en forskare, Carl André, som hade en liten bit ben på sin desk, på sitt bord. Och så använder du det som ett hoppingivande tecken. Kan du beskriva vad det här är för någonting och vad vi får med oss i boken? Carl André är en helt underbar professor som ibland bara försvinner i sina egna tankar. Och jag gillar det också. Alltså, ibland så bara undrar man, vet han fortfarande att jag är här? Men han är en fantastisk man och ett sånt här strålande intellekt. Och han fick en benbit av en torsk som kom från Ajvide här på Gotland, längre söderut. En gammal boplats från stenåldern. Där man då hade hittat i gravarna en massa torskben som visade att det var framförallt det de käkade. Torsk och säl. Och ett av de där benen gavs till Carl André. Och han utvecklade med den DNA-teknik som han var med och tog fram ett sätt att se var kommer den, eller hur gammal är den och så vidare. Visade det var 5000 år gammalt. Och när han visade mig det först så sa jag, ja vad kul. Vi är helt ointresserade. Va? Ja, vad spännande. Fin benbit.
Och Carl tittade på mig och sa liksom, med förakt såg jag ju. Den här killen, vad gör han här? Han förstår ingenting av detta. Det är ju otrolig grej, kolla! Han hade en fin plastpåse och så vidare. Låg väldigt väl inpackat där i den här skrivbordslådan. Men sen började jag förstå, för via den här benbiten så kom jag ju hit till Ajvide. Jag talar med forskare med såna här som kan om allting om arkeologi och om torskben, som kan undersöka det där. Vetenskapsmän. Och det berättar historier om på vilka djup den hade fångats, hur den levde, hur stor den var förstås och allt sånt där. Ja, då blev jag ju fascinerad. Detta är alltså en fisk som har levt i våra vatten, försörjt oss under så lång tid med näring. Och så behandlar vi på det här. Alltså det blev en kontrast mot historien som gjorde mig ännu mer förbannad. Jag tyckte att borde vi inte behandla den här fisken som har hjälpt oss mycket, varit en del av vårt liv så länge, på ett mer värdigt sätt, på ett mer respektfullt sätt. Istället har den behandlats som någon grönsak som man liksom kan ta upp och så bara kanske man kan slänga i lite gödning så kommer det fler. För det var ju en uppfattning man hade. Torskbeståndet var omöjligt att fiska ut. Eftersom det finns 15 miljoner ägg i en stor torskhona. Va? Och då, på 1700-talet trodde man att det kommer bli så mycket torskar snart så nu kan vi gå torskgoda över Atlanten på torskryggar. Och det var det märkliga är att den idén har levt vidare uppenbart i svensk och europeisk fiskeriförvaltning. Det är lite skrämmande. Men det vi har sett, det är den här okunskapen om vad havet är och vad havet rymmer och vad havet gömmer. Jag vill backa bara lite grann tillbaks till den här symbiosen mellan politiken, fiskenäringen, forskare till viss del och myndighetspersoner. Det luktar ju korruption, nepotism, vänskapsrelationer som då leder till allt möjligt för några få. Vi har ju alltid trott i Sverige att vi är förskonade. Just i det här fallet, jag ska inte tala generellt om, jag tror att vi är förskonade för mycket korruption i Sverige jämfört med andra länder som jag har levt i. Men just i det här fallet så är det en sån liten industri, om man ser på bruttonationalprodukt så är det 0,1% i värde. Och det har gjort, tror jag, att många politiker inte har brytt sig om det här. Alltså, det ger inte så många poäng i en valrörelse. Men man fattar ju inte då att detta är en jättelik historia för rekreation, för människors liv överhuvudtaget. Alltså svenskar och havet betyder jättemycket. Men genom att det är så liten ekonomi så har den här lilla klicken i fiskindustrin kunnat tillsammans med först Fiskeriverket, nu är det Havs- och vattenmyndigheten som styr, men med Fiskeriverket först, bilda en liten maktklick. De kunde snacka med, båda fanns i Göteborg. Och de kunde snacka med varandra och bestämma hur det här skulle se ut. Alltså svenska fiskindustrin skrev mer eller mindre lagen på 80-talet, 90-talet. De kunde skriva svensk författningssamling. Ordagrant det förslag de skickade in till verket blev lag. Och när man ser det där så undrar man ju vad är det som har styrt? Ja, det är förstås, verket hade 2 uppgifter. En var att bevara fiskbeståndet. En annan var att göra fiskerinäring så lönsam som möjligt. Och jag har talat med den där stackars generaldirektören på det. Det var ju omöjligt att få ihop det. Och vad väljer man då? Ja, men då väljer man att gå fiskerinäringens ärende, för annars skriker de högt. Och när de gjorde det, när det blev någon liten konflikt någon gång, då fick de alltid stöd av regeringen. Så det har alltid varit så att man har varit rädd för att utmana de här stackars fiskarna, för man har sett det som de var förr i tiden, de här småskaliga fiskarna som liksom tog på sig sina overaller och gick ut i sina små fiskebåtar och hade inga toaletter, de fick göra det i zinkhinkar som står och stank sådär. Det är den typen av romantiserade så att säga fiskare som vi fortfarande tänker på. Det var lätt för politiker och myndigheter att inte vilja utmana dem utan att stå på deras sida. På det sättet så fick man också folk med sig, trodde man. Det var bara det att man upptäckte inte att västkustfiskarna blev förmögna ganska snabbt. Idag är de miljardärer på vår gemensamma resurs. Så det är inga småskaliga fiskare som man behöver hjälpa på det sättet. Men det har fortsatt ändå med deras enorma inflytande. Men som jag sa, först nu
blir de utmanade på allvar. Först nu upptäcker politiker att det finns ganska många människor där ute som vill ha ett rent, friskt, fiskrikt hav. Och det kan ju ge oss röster. Och det är till sist det som ger poäng. Det måste inte vara plånboksfrågor. Människor i Sverige värderar sitt hav. Hur går du vidare? Vad händer nu? Det här borde ju alla läsa. Jag fortsätter ju att leva vid havet. Så jag fortsätter på olika sätt, tänker jag, att skriva eller att bråka om havets rättigheter. Gärna det. Och det finns ju hopp. Det tror jag är viktigt att lägga till här. Det finns en fantastisk eget torskbestånd uppe i Ålands hav. Väldigt djupt är det, 200 meter djupt, syrerikt, så det hjälper förstås. Men ingen forskare vet riktigt säkert vad det är som gör att den fortfarande är 30 kilo tung. Jättelik och det finns ett bestånd där som är livskraftigt. Man får forska på den, eller fiska på den bara i forskningssyfte. Men annars är den också fredad. Och där finns en chans, tror jag. Det verkar som om den är tåligare mot det som har drabbat den södra Östersjön. Och den klarar lägre salthalter än vad forskningen har förstått. Alltså evolutionen, som den har visat sig vara så fantastiskt snabb med när den kom in i Östersjön och anpassade till salthalten. Det verkar som om den klarar även de salthalter som är längre norrut. Jag kan säga man brukar säga att en 10-11 promille behövs. Uppe i Ålands hav är det 7,5. Men mellan Gotland och Ålands hav så är det 9 och det har man funnit och det klarar den. Och fattar du? Det innebär att det finns nya chanser. Och min dröm är förstås att torsken från Ålands hav, den stora, feta, fina, ska komma ner till mina vatten utanför Kyrkö. Men det viktiga är att vi bevarar det och därmed också ger havet en chans att bli friskt. För vem är det vi jobbar för? Vem är det jag jobbar för? Boken är dedicerad till mina barnbarn. Det är ju kommande generationer. Till dem som behöver ett friskt och fiskrikt hav.